learn today. Show us. How do you do it? Show us. With the hips. Yeah. Nu fick jag en annan danspartner. Hallå. You're the dancer. Yeah. Thank you. Hon stal mig från Matilda och började dansa med mig. Och jag tänkte, ja men det är kul att testa på att dansa den här nyvunna dansen som jag har lärt mig med en riktig dominikan. So you're the bachelor. Okay. Yeah, I am. Handsome. Yeah. Okay, thank you. jag blev helt stum, tror jag. Jag blev lite mållös. Jag fattar nog inte riktigt. Nice, good. Vad är det här? Nu tycker jag att det får räcka med tjejer.